Yeah. Yes. Hey. Great. No bambino. Mi Juan. Oh, lo, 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 lo. Proto B. Yeah, nice. Yeah, yeah, yeah. Så en gång, Tobbe. Så? Nej, bry upp ryggen så får man solen blänka så jävla snyggt. Ja, så ja. Nice. Wait. We'll be right back.
Andreas, går det bra eller? Det där måste komma med på film. Det här är med på film. Jag har man tappar i skallen.